Vi tackar Radiohuset i Stockholm och konstaterar att klockan har passerat 10 över 12 och du lyssnar på förmiddagsprogrammet med Erik Myrlund. På onsdagen så är det blommor och bintema där vi behandlar olika delar i det ämnet och vi ska prata med Lisa Bergström om en liten stund. Och vi ska idag prata om kärlek och hur det egentligen är när man träffar helt rätt. Och när det pirrar så där i magen. Eller när man plötsligt glömmer bort det mest centrala problemen som kretsar ens liv. En del har aldrig upplevt det, en del upplever det dagligen och några väntar fortfarande med stort hopp i hjärtat. Och någon som har träffat rätt är 21-åriga Lisa Bergström från Hudiksvall. Om detta ska vi ta och prata om nu. Hjärtligt välkommen hit, Lisa. Tack. Hur är läget med dig? Det är bara bra. Ja. Du har ju mött kärleken. Ja, ja. Hade du någon sån här lista där du kände så här, men de här egenskaperna måste den här personen ha för att jag ska... Ja, absolut. Jag vill att jag ska vara generös och rolig, ha härlig humor, lätt att skämta med och så där. Väldigt snäll och så. Ja. Mm. Och generellt, är det så att du vill bli bortskämd då? Eller? Nej. Men jag kan tycka att jag är en väldigt generös person själv och jag ska vara ömsesidigt. Mm. Mm. Ja. Mm. Är du en generös person? Ja, kanske. Kanske, ibland, ja. Du, får jag fråga, var det så här kärlek vid första ögonkastet där allting blev slow motion och så bara, wow, ni var ute på en äng och så här, ja, där. Ja, faktiskt lite så var det. Var det så? Inte på en äng kanske, men jo, jag såg den här personen och det kändes väldigt rätt från början, det gjorde det. Ja. Mm. Gud, vad spännande. Ja, verkligen. Ja. Mm. Hade du haft en sån här känsla förut i det ögonblicket? Nej, det hade jag nog inte. Utan det här var väldigt nytt för mig. Det var det. Hade du börjat känna så här att det kommer aldrig att hända eller något sånt där? Ja, det trodde jag. Det har jag tänkt mycket på. Att det, jag kommer aldrig riktigt få känna så där som andra har känt. Så. Ja. Mm. Du, jag tänkte faktiskt, ska vi inte ta ringa den här personen? Jo, det kan vi. Ska vi se. Hoppas att det är någon som svarar här nu. Ja. Ja. Det är lite spännande så här med radio. Oj, det var lite musik här också. Vad härligt. Hallå? Hej, Erik heter jag. Du är med oss i P4 förmiddag. Hej, Erik. Är det Ida jag pratar med? Ja, det stämmer. Vad skönt att du hade sån här härlig ringsignal med en låt också. Ja, jag har ju det. Du, Lisa har berättat här att hon vill ha en generös, snäll, omtänksam person. Är du där då? Ja, det är väl, om hon säger det. Men det är hon då. Hon är det? Ja, gud ja. Ja. Hur var det för dig då? Hon berättade att det var lite så här, det blev lite, när hon såg dig så blev det så här kärlek vid första ögonkastet. Hur var det för dig? Ja, för mig var det verkligen vid första ögonkastet. Jag föll för hennes ögon, ja, direkt. Ja. Ja, hon har fina ögon faktiskt. Ja, det har hon. Ja. Jätteblåa. Jätteblåa också till och med. Men du, hur, berätta då, vem var det som tog första initiativet att säga hej? Ja, det var Lisa det. Det var det? Hon kom fram till mig. Hon. Ja. Var hon framfusig eller hade hon någon bra raggningsreplik när hon kom fram? Eller hur gick det till? Nej, vi träffas ju på krogen så vi dansar väl och så. Ja. Liksom... Men visste ni då att ni hade samma läggning så att säga? Nej, jag vet att jag är där. Ja. Men jag visste inte alls att Lisa var lagd åt det hållet. Och hon visste Lisa, visste du att Ida? Ja, jag hade, jo det visste jag nog. Jaha, du hade researchat lite. Ja, precis.
Du, Ida, vad härligt och tack så hemskt mycket för att du ville vara med oss. Vi ska prata vidare med Lisa här, så får du lyssna. Jag gör det, jag ska lyssna nu. Jag gör det. Ha det så bra, tack för att du ville vara med. Ja, detsamma. Tack. Hej. My Slow World med Baron Bain hörde här i förmiddagsprogrammet, och vi pratar med Lisa Bergström om henne och hennes flickvän Ida Åslund som för en tid sedan den träffade varandra. Lisa, när började tankarna komma om att du kanske var intresserad av tjejer och inte killar? Ja, det var under gymnasietiden. När jag hade... Jag träffade killar och sådär, men det kändes liksom aldrig riktigt rätt. Utan jag började ana att det var något annat. Så att, ja, under gymnasietiden var väl. Vart du rädd eller vart du skrämd? Eller? Jag ville det inte alls. Utan jag förnekade och fortsatte träffa killar. Och hoppas på att jag ska träffa rätt en dag. Jag förnekar det och så. Hur var det då att vara själv om den här känslan? Man försöker stöta bort den, men jag kan tänka mig att den blir starkare och starkare. Mm. Hur mådde du då? Inte så bra. Det var jättetufft och... Jag kände, kunde aldrig riktigt vara mig själv, och det var mycket missförstånd. Jag fick ljuga jättemycket om vem jag var och vad jag tyckte om saker och ting och sådär. Väldigt mycket så. Så att jag inte kunde vara mig själv var jättejobbigt. Vad var det som skrämde dig mest då? Att komma ut, vad folk skulle tycka, att det är fel, att folk inte, vad folk ska tycka, om de skulle göra något dumt mot mig eller någonting sånt. När började du liksom känna de här känslorna att du, och faktiskt bestämma dig att du var lagd åt att du gillar tjejer? Jag har haft det liksom i huvudet jättelänge, att jag har vetat om det. Men jag har ju aldrig varit kär tidigare, och det är väl därför jag inte riktigt har gått ut med det heller. Men så fort jag träffade Ida så var det ju självklart. Så. Ja. Mm. Vem var det som du berättade det här för först? Det var min bror, Tobias. Ja. Jag ringde han första gången jag... hade träffat en tjej och storgrät gjorde jag, för att det var, jag ville ju inte det, jag var skrämd, jag var rädd och sådär. Men det var brorsan jag ringde, och han lugnade ner mig och han var jättebra och sådär att prata med. Men var det för att du kände att du hade gjort någonting fel? Var det sådana känslor? Eller? Nej, det var väl mer att nu är det så här, nu måste jag acceptera det och nu är det så, nu vet jag det, för nu är det liksom svart på vitt. Så det var väl det som var jobbigt, för att jag just i då läget ville jag inte det liksom. Du är 21 år gammal nu. Hur länge sedan var det här ungefär? Kanske 5 år sedan. Hur, innan du kom ut, har du haft en sån här riktig livskris där du kände att nu måste det hända någonting? Eller? Det här året har jag mått väldigt dåligt och varit nere och sådär. Och det har bland annat varit på grund av att jag var trött på det här och inte kunde vara mig själv. Och jag ville komma ut, jag ville vara mig själv och jag ville berätta för alla och sådär. Det var det här året som jag fick göra där. Så att, Vi ska prata mer om en liten stund, och det kommer att bli efter de lokala nyheterna. Då kommer vi även att få höra hur det var när Lisa berättade alltihopa för sin pappa.
Brother of Brother med Måns Zelmerlöw, och vi pratar med Lisa Bergström, och innan nyheterna så fick vi veta att det absolut inte var lätt att vara Lisa Bergström för några år sedan. Och fram till ganska nyligen. 16 år var du när du berättade för din bror Tobias, men dina föräldrar fick vänta. Hur länge då? Ja, till ungefär ett halvår sedan när jag träffade Ida. Jag ville vara helt säker innan jag gick ut och berättade för dem. Mm. Hur var det då? Alltså, när du berättade för din pappa till exempel? Ja, det var ju överraskande positivt. Jag var jättenervös för att åka till min pappa och berätta det och sådär. Men jag kom dit och han tog det jättebra, och jag var så glad. Och han sa till mig, är du lycklig så är jag lycklig. Så det var jättefint. Jag var jätteglad verkligen. Hur stor sten var det som föll från din axel? Men du, det var väldigt stor sten var det. Äntligen har jag gått ut med. Ja, nej, det var jättehärligt var det. Att veta att pappa kommer att stötta mig igenom det här, och mamma och allihopa egentligen. Det är inte någon som har varit negativ i min omgivning. Vad härligt. Och du berättade ju innan att du hade haft en depression, alltså varit väldigt nedstämd. Mm. Och var det här på något sätt utlösningen för att kunna liksom gå vidare, eller? Ja, det är väldigt stor hjälp. Jag menar, att kunna börja vara sig själv, det är klart att allting vände. Jag mår ju mycket, mycket bättre idag än vad jag har gjort tidigare. Så att, absolut. Mm. Mm. Så du mår riktigt bra i livet just nu? Det gör jag. Ja, mm. Ja, du strålar glädje, vill jag säga. Mm. Det finns ju en hel del med människor i olika åldrar, både yngre, ungdomar och säkerligen många äldre också, som har känt och känner samma känslor som du gör och har gjort. Har du något tips och råd till alla dem som fortfarande liksom är rädd för att komma ut? Alltså, mitt tips är verkligen att våga. Våga ta tag i saker och gå ut och vara den du är. Jag menar, det är tufft och det är jättejobbigt, men det är värt det när det väl är klart. Jag menar, allt jag har gått igenom är så lycklig idag, så att nej, bara våga. Ja. Mm. Hur kan du berätta lite mer om just reaktioner? Vad sa folk? Sa de liksom, ja men det visste jag, eller vad var det för reaktioner du fick? Ja, det var blandat. Det var det var många som var chockade också. Jag var väl inte kanske den man hade trott skulle ha den läggningen. Men det var bara positivt. Alla var liksom, jaha, vad roligt. Eller, ja, kul för dig liksom. Det har inte varit inte så stort egentligen. Och så stort som jag trodde att det skulle vara. Utan folk har bara varit positiv till det. Vad härligt. Mm. Ja, vad skönt. Du, som jag sa alldeles nyss, du strålar verkligen av glädje. Och vi ska alldeles strax säga tack till dig. Men först är det några som vill hälsa till dig. Okej. Okay. Hej Lisa, det är Elin. Jag ville bara säga att jag är så otroligt stolt över dig. Jag önskar dig all kärlek och lycka i livet. Jag älskar dig. Puss och kram. Hej Lisa, det är storebror Tobias här. Jag vill bara säga att jag är otroligt glad för att du har funnit kärleken och att du egentligen verkar vara riktigt lycklig och kär. Jag är också väldigt stolt över att du inte låter någon person eller någon samhällsnorm hindra dig från att visa den kärleken för oss, din familj och för dina vänner och inte minst för din flickvän Ida. Ta hand om dig och ta hand om henne. Jag älskar dig. Hej, det är Amanda. Jag är så glad och stolt över att få vara din vän Lisa, och att du har gjort den här resan och att du är där du är idag är så stort och bra gjort av dig. All lycka till er, och jag tycker att ni är svaret på kärlek. Hej Lisa. Jag känner att du har hittat rätt i livet. Du är mycket lyckligare. Älskar dig.
Lotta. Ja, hur känns det nu då? Men gud, vad fint. Jag älskar er också. Tack så mycket Lisa för att du var med. Ja, tack så mycket. Tack.